Ja. Ska du åka hem? Ska åka hem? Va? Det fanns inte pengar på det. Har du inte pengar nej? Nej, det är inte många som har pengar här nu. Nej. Ja, jag frågar den du. Jag kan den du. Ja, jag får ta den du. Ja. Vad tar du Kalle? Ja. Fick du ingenting? Tar du kaffe hem? Jag har kaffe över dig. Mycket fåglar här nu. Fullt av fåglar. Fågelparadis alltså. Det är intressant med fåglar så. Mycket intressant. De är kloka som de. De är kloka vet du. Där så jag slåss om den där biten här som jag fick med. Nej. Ja, det är inte lätt att lyfta den biten där. Sen jag håller på att slåss med den. Nej. Ja, ser du Kalle? Ser du? Den där. Den är på tom till bärna på. Kör bil på trottoaren här, det är inte bra. Det är inte bra att köra bil här. Trottoaren. Det är tamme. Det backar med. Det backar med. Det backar med. Vilket skrämde med Carly. Du skrämde dem, ser du. Du skrämde dem, ser du. Så får du mot i den. Tryck den dit, vet du.